Urna på en sjunde plats med 52,7 poäng. Ja Lisa, det gäller maraton nu och då går det undan och då kan vi också få se en hel del dramatik. Då kan vi få se en hel del dramatik. Maraton börjar ju med att hästarna går ut på en maratonslinga. Den innehåller då 5 delar. Den första etappen är fri och den andra etappen är skritt. Den tredje etappen är någonting vi kallar för speedsträcka. Den ska gå i trav men idag i 283 meters tempo. Sen är det återigen en skrittsträcka. Och därefter är det veterinärkontroll innan vi kommer in på den sista etappen som kallas E-etappen. B och D-etapperna här var skritt och det är det vi ser här. Det är skritt vi ser här, ja. Det kan vara lite svårt att köra det för hästarna är ju väl medvetna om att det är maraton. C-etappen, det var alltså trav, speed-etappen och då går det undan. Då går det fort. Idag ska de köra i 283 meters tempo. Och det är den besvärligaste sträckningen idag som är C-etappen. Så det kan bli lite problem och de kan få straffpoäng. 23 kilometer, det låter tufft. Det är tufft. Och det är ju en konditionstest utav hästarna. Och det är då... Och tror du att konditionen håller och en som ska kolla den konditionen är tävlingsveterinären? Tävlingsveterinären har en mycket viktig uppgift. Vad är det egentligen en tävlingsveterinär tittar på när hästarna kommer till kontrollen? Här i det här stället vi kontrollerar alla hästars puls och andningsfrekvens, temperatur och allmän tillstånd. Och om du då konstaterar att det inte håller måttet, då blir alltså ekipaget diskvalificerat. Just det. Den här pulsen, var ska den ungefär röra sig efter? Det beror på hästernas kondition så att säga. Vi kollar det för 2 gånger och vi väntar att den kommer rejält ner under 5-7 minuters tid. Och om den inte gör det, då håller inte hästens kondition för det, ja. Hela maratonprovet. Ja, vi återkommer till tävlingsveterinären under tävlingens gång. Maratontävlingen där agnarna ska sållas från vetet. Där ska agnarna sållas från vetet. Man kan ju köra upp sig rätt så många placeringar på maratonen. Vad vi räknar i maraton är straffpoäng. Det beror då på hur lång tid ekipaget har i ett hinder. Ju snabbare man är i hindret, desto mindre straffpoäng. Ska man också riva vissa delar av hinder och få ytterligare straffpoäng? Man kan riva vissa delar. Det får vara max 3 rivningsbara delar i hindret. Och då får man 2 straffpoäng per del. Alldeles strax ska vi då få börja följa med i olika hindren som här är 8 till antalet. Och då ska vi återkomma med många spännande stunder, många ekipage som närmar sig de olika hindren. Och vi ska också följa med dem i de olika hindren. Då har vi kommit in i maratontävlingens sista skede, det vill säga de här spännande hindren. Vi har 8 till antal och här är det ekipaget med Pia Haraldsson som kusk som börjar närma sig hinder nummer 2. Pia Haraldsson som kör hästen Charlie. Vi ska se hur hon gör. Man får ju lov att galoppera i maratonhinderna. Och det är enda gången vi använder oss av galopp inom körningen. Hon ska då köra bestämda vägar. Man har någonting som vi kallar för portar. Hon har A, B, C, D, E och F i det här hindret. Hon ska ha en vit skylt till vänster om sig och en röd skylt till höger om sig. Kör hon fel väg
så måste hon rätta det innan hon går ur hindret. Och då får hon dessutom med sig 10 straffpoäng. Kör hon rätt väg med en gång så är det bara tiden vi räknar. Och nu ser vi att hennes tid blev 53,3. Jämför vi det med ekipaget med Fredrik von Schantz som kusk så kan vi konstatera att Pia Haraldsson var aningen snabbare. Och det är kanske inte så konstigt för Pia är ju nordisk mästare från 1989. Hon är nordisk mästare och ett antal gånger svensk mästare. Ja, bland annat 86 och 88. Nu kan man ju också få fel poäng på många annat sätt än på basen av tiden. Fredrik von Schantz hade så tillvida otur att hans grom tvingades hoppa ner från vagnen och då blir det ju förstås fel poäng genast. Ja, det får man bestraffning för. Vi hann inte se riktigt här, men hela gromen måste vara av med alltså båda fötterna för att man ska få straff. Men då får man återigen 10 straffpoäng som då är väldigt svåra att köra in tidsmässigt. Man har dessutom på vagnen nu på maraton någonting vi kallar för vagndomare. Det är den som då sitter till vänster om kusken. Vagndomarens uppgift det är att hålla rätt på ekipaget på alla sträckorna. Där de då ska se till att de går i rätt gångart och att de håller tiderna. Så har klockan börjat ticka igen. Vi är nu inne på hinder nummer 3, vattenhindret. Och här bär det av så att det står härliga till. B-porten tas där och så bär det av i vattnet så småningom. Hästarna måste väl vara ganska modiga också här för att så att säga blint lita på kusken när de ska ner i vattnet. Hästarna måste vara modiga och här ser vi hur Pias häst kom lite för långt så att hon måste gå tillbaka och gå ner i vattnet igen. Och sekunderna tickar. Fredrik von Schantz hade 57,81 här. Och för Pia ser det nog ut att ta en hel del längre. Det måste ta lite längre tid för hon har ju både då D och E-porten kvar. Det är inte mycket som behövs för att man ska förlora tid och få ännu fler straffpoäng. Där ser vi också gromens uppgift att hålla vagnen i jämvikt. Och veta vilken sida han ska stå och tynga på. Och det här tog 11 sekunder längre för Pia Haraldsson att klara av detta hinder än vad det tog för Fredrik von Schantz. Och för att nu ytterligare framhäva det, de här portarna bör alltså tas på det sättet att den vita banderollen blir till vänster och den röda till höger. Man måste alltid ha vitt till vänster och rött till höger. Vad händer om man kör en port fel? Kör man en fel och inte upptäcker det innan man har lämnat hindret, då blir man diskvalificerad. Men kromen brukar kunna komma på att kusken har kört fel och skrika till. Och då måste man köra om från den punkten där man körde fel. Så körde man fel från B-porten så måste man börja om och köra B, C, D om igen. Och får då givetvis straffpoäng med sig. Pia Haraldsson kommer in på följande hinder med sina hästar Charlie och Cicerone Lancier. Och det här är ett hinder där man kan välja olika körlinjer. Ja, inte på detta hindret, för det är det med bokstavsportar också. Utan vi kommer senare till ett hinder som har vad vi kallar för blinda portar. Där kan man då välja vilken väg man vill ta. Och man behöver inte köra som de gör här, följa ordningen A, B, C, D och så vidare. Men även här finns det väl en möjlighet att ta vidare bågar och att försöka köra väldigt snävt? Det finns det. Det finns en snäll väg och en mycket kort väg som då är lite snabbare. Och för att tvinga kuskarna att kanske ta den lite längre vägen så brukar man sätta dit rivningsbara delar på de kortare vägarna. Nu har vi förflyttat oss över till ekipaget Fredrik von Schantz från Finland som alltså har sett ut att gå väldigt snabbt åtminstone om man jämför med Pia Haraldsson och här har de problem. Här har han problem, ja. Han har kört fast i sjunde hindret och ser ut att sitta rätt så ordentligt fast.
Och det hjälper inte hur han än kommenderar hästen här. Nej, jag tror han får släppa av sin grom så småningom. Han får inte tillbringa mer än 5 minuter i hindret. För att då är han automatiskt diskad. Så inom 5 minuter måste han försöka lösa den här. Pia Haraldsson här igen i just det här hindret där det inte finns portar i en bestämd ordning, utan det gäller bara att ta dem alla och fritt val 6 stycken. Fritt val 6 stycken, ja, men hon måste passera 6 gånger mellan vit och röd skärm, men hon kan själv välja väg eftersom det inte finns några bokstäver på de här skyltarna. Drygt 50 sekunder tog det här för Fredrik von Schantz att klara av detta hinder. Också Pia Haraldsson klarade av det hela med den äran i behåll. Och Fredrik von Schantz, han sitter fast. Han sitter fast, ja, och sitter ordentligt fast tydligen. I C-porten. Det var den man ändrade. Eftersom vi hade så mycket regn idag så skulle man köra den på ett annat håll än vad som var bestämt från början. Vad händer nu om Fredrik sitter fast när Pia kommer dit? Då får Pia vänta utanför och då drar man ifrån den tiden för Pias del. Men vi ska se, nu är både kusken och grommen uppe och klättrar både på vagnar och träd. Så länge de inte sätter fötterna i marken så får de alltså inga straffpoäng. Och det är det han försöker klara nu. Om man till exempel har en dogkart med en lucka, där borde man väl ha en såg just i detta läge. Och här fortsätter då också Pia Haraldsson sin tävling. Hon närmar sig också så småningom följande hinder. Och vi har sett här en del gromar springa vid sidan om vagnen. Som här nu. De springer jämte vagnen. Det är för att underlätta det för hästen som då inte ska bli allt för trött. Och det kräver god kondition på gromen. Det var gromen som bara åkte snålskjuts på dressyren, men nu får han minsann jobba igen alltihopa. Vi berättade också att Pia hade en vagndomare jämte sig på kustbocken. På den här sträckan ska vagndomaren bara hålla reda på tiden. Sen i varje hinder finns det då hinderpersonal. Det finns en hinderdomare och det finns tidtagare. Hinderpersonal. Aha, det har hänt någonting, en islossning för Fredrik von Schantz. Det har det, men däremot ser det ut som att han har fått koppla väck ena skaken. Och det är fullt tillåtet under förutsättning att han inte spänner ifrån hela hästen. Men Pia Haraldsson som här närmar sig så småningom det hindret, hon kommer givetvis ändå att gå förbi Fredrik von Schantz riktigt ordentligt på detta hinder. Han måste ju få enorma mängder med tilläggsstraffpoäng här. Han får mycket straffpoäng. Dels för den långa tiden han har tillbringat och sen har vi inte sett riktigt vad som har hänt förutom att han har spänt ifrån en skakel. Ger det i sig några felpoäng? Det ger inte i sig några felpoäng. Däremot om han spänner ifrån helt och hållet så får han inte fortsätta. Och här närmar sig då så småningom Pia Haraldsson detta ödeshinder för Fredrik von Schantz, årets finländska mästare i den här enbetsklassen. Men nu kan han nog få svårt att behålla sin position som ju var 7:e inför den här tävlingen, inför den här delen av tävlingen. Så tillvida synd att Fredrik gick bra på många andra hinder när nu Pia Haraldsson är inne i hindret. Och det ser ju bättre ut. Hon är inne i hinder nummer 6, ja, och det ser bra ut. Terrängen måste väl vara ganska blöt här efter gårdagens enorma skyfall. Här är det säkert både blött och tungt. Och chansen finns då att vagnen kasar lite grann och inte tar de vägarna riktigt som man vill. Här ser ni också att hästen får jobba väldigt mycket med att gå upp och ner i backarna och i galopp, och det tar på krafterna. Och så försvinner Pia igen. Där försvann Pia, ja.
Pia Haraldsson, hon är tillbaka från skogen. Hon har också klarat av alla sina hinder och närmar sig mål så småningom. Och sedan blir det då att räkna ihop den sammanlagda straffpoängsumman. Och det blir då utgångspunkten för morgondagens precisionskörning. Ja, i precisionskörningen vänder vi på startordningen. Så ju mindre straffpoäng man har med sig, desto senare på dagen startar man. Det är ju för att behålla spänningen så länge som möjligt. Så att det bästa ekipaget är sist ut imorgon? Det bästa ekipaget är sist ut imorgon. Och hästen i detta läge är antagligen helt slutkörd. Helt slut ska de ju inte vara, men då, bra trötta är de ju. Och det är massor med arbete som återstår för kusken när man väl har kommit i mål. Sen ska hästen tvättas och spolas av och då man får promenera med den flera gånger ikväll. Och därför är ju precisionskörningen imorgon en form av test, att man ska se att hästen inte har farit illa av maraton. Utan att den fortfarande ska vara mjuk och böjlig och gå rent. Klädseln på kusken och groomen har ju också förändrats en hel del sedan dressyrmomentet. Det förändras mycket, och vagnen och selen. Nu är det metallvagnar man kör med, svetsade, som ska tåla lite hårda tag. Det händer ju ibland att de välter med de här vagnarna i hinderna, och det ska de ju klara då. Och så ser vi väl att veterinären igen tar pulsen på hästen och så vidare. Det är väldigt noga att man kontrollerar nu att hästen verkligen mår bra och inte har överansträngt sig. Man tar då andhämtning och puls och även temperatur. Och är det så att det är någonting som inte är som det ska vara, så får man visa upp sin häst en gång till inom 45 minuter. Och är det inte bra då heller, då är man ute ur tävlingen? Inte här när hon har gått i mål, utan det är ju morgondagen då det handlar om så småningom. Heikki Saarinen, tävlingarnas veterinär. Nu har du ett danskt ekipage där hos dig. Har det hittills dykt upp något problem bland hästarna? Nej, vi har haft inga problem bland hästarna här. Allt är i ordning och hästarna har inte varit för ansträngda. Vi har ett bra underlag där vid de små skogsvägarna. Och är det så blåsigt att hästarna spanat ganska snabbt. Så det är inga problem här hittills i alla fall. Så vagn Axels hästar, Solid, Uberud och Rufus, de är färdiga att ta sig an hindren? Ja. Och alldeles strax kommer då vagn Axel med sina hästar in på hinderområdet, och då ska vi börja följa deras kamp mot klockan. I parklassen börjar vi nu också närma oss hindren. Det är vagn Axel med Asta Axel som groom, som börjar närma sig hinder 2, Solid, Uberud och Rufus hästarna. 52.49 hittills den snabbaste tiden idag i enbetsklassen. Och detta hinder, det var Fredrik Persson som presterade det. Hur är det, Lisa, ska det i allmänhet gå snabbare eller långsammare när du har två hästar som drar? Det ska gå något långsammare med två hästar. För det här ekipaget tar ju lite större plats än vad enbeten gör. Och kan inte svänga runt fullt så fort. Och kanske inte ta de allra kortaste vägarna. Ove Stensson är hittills i parklassen den enda som hunnit så här långt i tävlingen. Han fick en tid på 67 sekunder och nu är alltså de fyrfaldiga danska mästarna ute på detta hinder nummer 2. Vilka specialdrag har detta hinder? Det är ju dels då att det är rätt så kuperat och man måste ligga och snurra en hel del upp och ner för backen, vilket tar en massa med krafter utav hästarna. Och att man går från det ena underlaget till det andra. Uppe på kullen kör man på gräs och sen kommer man ner på grus. Och det kan göra att man får lite tvära kast på vagnarna som kan vara rätt så problematiska att åtgärda. Aningen snabbare var vagn Axel än Ove Stensson cirka 4 sekunder. Så åtminstone än så länge började det hela riktigt bra för danskarnas vidkommande. Om vi lite
återknyta till Fredrik von Schantz och hans olyckliga sjätte hinder, så där fick han faktiskt en hel del felpoäng på det hindret. Det vill säga hela 90 stycken, det är ju sjunde hindret. Det handlar om 90,8 då för Fredrik von Schantz där, och det är lika mycket som många av de tävlande hade i mål i alla hinder sammanlagt. Det blir så när man har suttit fast så länge som han gjorde, och sen kommer det väl bli antagligen en del diskussioner om den här frånspänningen. Men reglerna är ju sådana att så länge han inte spänner ifrån helt och hållet så ska han heller inte bli diskvalificerad. Däremot så måste vagnen och allt seltyg vara helt när han går i mål. Så det kan nog bli lite diskussioner efteråt. Nu ser och de här hästarna verkar inte alls villiga att plumsa i. Där fick han lite problem, ja. Det är då vagnaxel, dansken, och ni ser att hästarna vill absolut inte gå i vattnet. Och nu kan han ha ställt till lite för sig, men det går nog bra. Men han ska ju ge ett par gånger till, så vi får se om han får samma problem där. Och vad kan nu en kusk göra i detta läge när hästarna inte vill i? Ja, han kan egentligen inte göra så mycket. Är man lite fräck här när man kör ett par, så använder man sig av den hästen som inte är rädd för vatten och försöka pressa ner den andra hästen. Men då vill det till att man själv är förberedd. Och det kan ju vara så att de går i vatten hemma i Danmark utan problem, att de nu helt plötsligt bara har fått för sig att de inte ska in. Och här gick de ju i C-porten och går med bra fart genom vattnet. Men klockan, den har redan nu tickat långt över minuten, och de flesta ekipagen har faktiskt här klarat detta vattenhinder på under minuten. Till exempel Ove Stensson på 58,63. Och då har danskarna ännu hela den här sista sträckan att klara av, men nu ser det ut att gå bättre. Mm. Det är vänsterhästen de har problem med tydligen, som inte här heller i sista porten ville gå i vattnet riktigt, utan mer eller mindre drogs ner av den andra hästen. Och sluttiden 1.34.7, och en hel del straffpoäng jämfört med Ove Stensson för danskarna. Vad kan det bero på att en häst inte vill i vattnet? Är det tidigare upplevelser det handlar om, eller? Det kan göra det, och sen beror det lite grann på hur vattnet ser ut. För att hästar vill ju gärna veta hur djupt vattnet är innan de går ner i det. Och håller man då som kusk aningen för mycket i sina hästar, så de inte kan sänka nacken och ryggen och titta ner i vattnet, så är det inte alls säkert att de vill gå i. Om man som helhet ser på den här banan, banmästarna Berit Thulin, Ben Simonsen och Matti Valtiala, hur ditt jobb har gjort, Lisa? Tycker de har gjort ett bra jobb. Vad kuskarna måste ta med i beräkningen, det är ju att sista sträckan, alltså etappen där hinderna är så pass tung som den är. Och det ser ju vi kanske inte riktigt här på tv-skärmen, att hästarna är mycket, mycket fräscha tydligen när de kommer in i veterinärkontrollen, där då sträckorna har gått på grusvägar innan. Och sen kommer man då helt plötsligt in på den här E-etappen där det är tungt, blött, lerigt och hästarna verkligen får dra. Här har vi då det finländska ekipaget med Harry Simonsen som kusk nu under veterinärens behandling. Harry, han ligger 14 efter gårdagens dressyr. Över 20 poäng från ledande Åke Henriksson. Hurdan differens handlar det om, Lisa? Kan man köra upp sig? Han kan köra upp sig, men knappast så långt som till Åke Henriksson, utan att Åke Henriksson drabbas av något exceptionellt. Att han tappar sin grom eller att han blir sittande fast i något hinder. Så att han får mycket straffpoäng. Men Harry kör ju väldigt bra i maraton. Och brukar höra till dem som satsar rätt så ordentligt. Och jag vet ju att han i Sverige har avancerat flera placeringar just på maraton. Jag hör att man också där nu snackar om Fredrik von Schantz och hans öde. Och hur det egentligen gick till när han fastnade där mellan träden. Så det har tydligen väckt uppståndelse. Det kan ju hända att det diskuteras här under eftermiddagens lopp en hel del nu. Kommer säkert diskuteras en del. Och det var ju lite synd, för att Fredrik von Schantz var ju faktiskt snabbast i två hinder. Nämligen hinder nummer 4 och hinder nummer 6.
innan han råkade ut för det här. Och här tar då veterinär Heikki Saarinen ännu pulsen på hästarna och är allt okej. Då är det hindren som är följande steg. Det är det. Van Axel närmar sig så småningom det sjunde hindret och de sex första, det har inte gått särdeles fort för honom. Nej, han har haft en del stopp och det kostar tid så fort man måste bromsa upp hästarna. Det bästa är om man kan köra dem i mjuka bågar och ett jämnt travtempo. Om man får problem som danskarna här vid vattenhindret, återspeglar det sig sedan i de följande hindret? Det gör det. Varje stopp man får har inverkan på hästarna för att det gör ont i selarna när de ska rycka igång igen, speciellt om vagnen sitter lite hårt då. Och det gör att de blir ovilliga att dra så småningom. Kan man också tänka sig att deras hästarnas förtroende för kusken lider av stora stopp? Det gör man ju och kusken blir ju klart irriterad och märker att det här kostar tid. Och det är ju alltid mycket nerver och spänningar, speciellt då när det är ett nordiskt mästerskap. Och man vet att man kan hämta flera placeringar genom att köra bra i maraton. Man hör här att Van Axel ganska högt också kommenderar sina hästar. Det gör han, han använder rösten väldigt mycket. Det där hindret såg ju ut att gå smärtfritt. Det gjorde det väl relativt, men man ser också nu att hästarna börjar bli rätt så trötta. De går med lite längre halsar och tycker nog kanske att det här är jobbigt. Vi ser också på banan att vagnarna sjunker rätt så rejält nu. Är det rättvist när man tänker nu på att för varje ekipage som går så blir ju banan bara lösare och sankare och det blir allt tyngre för hästarna att dra vagnen och klara av det? Det blir ju inte riktigt rättvist kanske. Det beror lite grann på hur mycket banan förändras efterhand. Men det är klart det blir tyngre, men hästarna ska ju också vara tränare för det här. Och lottningen avgör ju. Så det får man ta med i sin beräkning. Och det ska kusken räkna med redan när han kör de första maratonsträckorna ute i skogen. Så att han har krafterna kvar när han kommer in på den här e-sträckan. Nu börjar slutet hägra för Van Axel. Sista åttonde hindret och då är vi i karusell. Då är vi i karusellen, ja. Här är bokstäver från A ända upp till F. Och det kan vara lite besvärligt att hålla rätt på här eftersom många av portarna är centrerade i mitten. Och det gör då att han måste köra ut och in och köra ut och in mellan rätt däckspar hela tiden. Lite kan man ju använda färgerna som käpphästar här. Det kan man göra, ja. Det är... Men här krävs rätt så mycket drivning här för att hästarna ska gå på honom. Och där når då Van Axel med sina hästar Solid, Ubberud och Rufus mål. Och alla pustar ut. Kanske inte riktigt nöjda med dagens maratontävling, men... Det finns ju ännu en precisionsdel där man kan komma igen. Där kan man komma igen, ja. Allt eftersom man ligger på prislistan. Och där är det också väldigt mycket frågan om nerver. Och vem som låter bli att riva ner bollarna. Den här drivningen som Vagnaxel hade i hindret kan bli diskussioner så småningom. Man får inte driva sina hästar hur mycket som helst och man blir alltså bestraffad om domaren har gjort noteringarna att man slår allt för mycket på sin häst. Kan då drabbas av allting från böter till avstängning. Här har också diskuterats de här startflickorna och startpojkarna till de olika hindren. Inledningsvis hade de röda flaggor i sina händer men nu har de en vit pinne. Ja. Det var väl svenskarna som inte tyckte riktigt om det och det är, kan ju kanske leda till missförstånd för att normalt sett om hindret antingen är rivet eller ska byggas upp igen eller någon sitter fast i ett hinder så går man ut med röd flagg och stoppar ekipaget som kommer efter och ska in i hindret och då får det ligga i väntläge utanför medan man då reparerar eller ser till att det ekipaget som sitter fast kommer därifrån. Men det får ju tiden utvisa
om det blir några protester eller dylikt i det här fallet. Tycker egentligen inte att det där ska vara några problem, för att hindervakterna möter så pass långt utanför hindret om ifall att det är stopp, så de ska inte kunna missförstå det här. Bang och Asta Axel, duon börjar så småningom närma sig mål och hästarna får sig en behövlig vila. Och vilka procedurer vidtas här nu genast efter en hård, tuff maratontävling? Allra först så blir de då mottagna av veterinären i mål som tempar dem igen, tar puls och andning och ser till att hästarna är fräscha, att de inte har några skador på något ben eller någonting sådant. Sen ska då kusken skritta sina hästar och då skrittar man minst en halvtimme, timme efter de har gått i mål i maraton för att muskler och allting sånt här ska komma ner i vila. Sen tvättar man dem, ställer in dem, ger dem mat och så efter ett par timmar så får man ta ut dem igen och skritta dem. Och så blir det precisionsprov imorgon. Det blir precisionsprov och även där ska de veterinärbesiktigas innan. Så börjar då årets finländska mästare i parkörning Harry Simonsen med groomen Mikaela von Assenfeldt närma sig det andra hindret. Och här har nu ett hästbyte skett. Igår i dressyren hade Harry La Bamba och Lazzarella i elden. Nu är det endast Lazzarella och Bitvo som är kvar och Ibiza är den andra hästen i detta ekipage idag. Mm. Valde han nog säkert för att den är lite tuffare i maraton. Vad han kan ha en liten nackdel av det är att han har en liten och lätt grom. Och det gör att man ibland inte kan köra fullt ut. Det kan vara en fördel att ha en tyngre grom. Också i det här balansarbetet då vad vagnen beträffar. Ja. Gromen får verkligen hålla i sig där. Oh ja. Tappar han gromen får han många straffpoäng. Sådär, slutet gick åtminstone undan med fart där för Harry Simonsen och Mikaela von Assenfeldt. Det gjorde det. Där såg man också att han fick ett kast när han gick ner i gruset och bytte underlag som kan straffa sig ibland, men här gick det ju bra. Och det bör det gå eftersom detta ekipage ligger först 14:e efter resyrmomentet. De har ju fina placeringar i Sverige, bland annat en tredje plats i ett svenskt mästerskap i Bellinga, så det finns meriter, men idag bör Simonsen kunna köra upp sig en hel del. Jag tycker väl han ska kunna göra det. Han har ju nackdelen kanske av att vara på hemmaplan och ha det trycket på sig som han har. För jag såg honom på framkörningen igår och då körde han mycket, mycket bättre än när han väl kom in på dressyrbanan. Och där är det ju nerver som spelar in. Nerver inte bara för kusken, för hästarna också. Känner hästarna på det sättet att det pirrar i nerverna som människor gör? Oh ja, hästarna känner mycket väl. Man överför genom tömmarna. Så känner de vilket humör man är på. Om man blir spänd eller om man är arg på dem utan anledning märker de synnerligen väl. Här verkar det vara visslingar som gäller. Han har tränat för Thomas Eriksson och där är det visslingar som gör att hästarna går i galopp. Här har vi sett en del ekipage vända i vattnet, men Harry han väljer att köra rakt. Hans hästar går ju galopp genom vattnet och där tjänar han nog en del tid tror jag. Trots att han då tar en längre rutt. Ja, det går snabbare och han slipper få några stopp. Och vi har ju sett några ekipage innan att det är när det tar stopp och hästarna stannar upp som det tar tid. Då var hinder 3, vattenhindret avklarat för Harry Simonsens del.
och det såg ut att gå galant. Enbetsklassen, den har redan hunnit klara av sin maratonetapp och då vi adderar ihop poäng vad dressyr och maraton beträffar så är det fortfarande Pia Haraldsson som leder med 129,3 poäng. Då är en annan svensk, Fredrik Persson, 134,6. Men Arja Mikkonen från Finland, hon har avancerat från gårdagens femte plats till trea med 148,1 poäng. Sedan Bengt Eriksson, Karl-Henrik Ström och Nina Tanskanen. Men här är det väldigt, väldigt små differenser. Så allt kan avgöras imorgon. Hinder två igen på programmet och ett av tävlingens bästa ekipage, Lars Jansson från Sverige med hästarna Arkas och Mirak, närmar sig andra hindret och är där redan. Han är tvåa efter gårdagens dressyrprov. Det är endast Åke Henriksson som ligger före, så här kan tävlingen och dess avgörande moment rentav vara inne. Det kan det mycket väl vara. Lars Jansson kör ju Fredriksburgare, alltså en dansk hästsort. Och det är den enda utav svenskarna som kör den typen av hästar. De är mycket, mycket snabba och mycket, mycket heta. Och det kan vara hans dilemma ibland. Men igår på den syren så gick det ju jättebra. Och då har han verkligen en chans att avancera här. Det ser också ut att vara framåt värre, de här hästarna. De är mycket, mycket framåt. Och fort går det. Det går mycket fort. Under minuten för Lars Jansson som kommer att tampas om inte guldet så medaljer i varje fall. Oh ja, säkert. Han har ju också deltagit i VM för par 1991. Så han har också den rutin du efterlyste här. Det har han. Nu väntar då vattenhindret för hans vidkommande. Vi har tidigare pratat om det här att kanske inte riktigt är rättvist för de här sista ekipagen att tvingas tampas mot lera och allt sämre förhållanden. Hur är det i övrigt med den här startordningen? Lars Jansson, han är nu ute på banan före sin värsta rival Åke Henriksson som är det näst sista ekipaget ut. Kan vara en nackdel för att Åke har ju då alla tiderna att köra på och vet lite grann kanske vad han, hur fort han behöver köra framförallt och hur mycket han måste satsa. Men han har förstås också Åke närpressen på sig om Lars Jansson kör bra. Det har han. Och strax bär det av i vattnet igen med en hel del plask. Ja. Lars Jansson valde också landvägen för att ta den första puckan fort av. Nu ska vi se om han väljer att vända i vattnet eller om också han kör raka spåret ut och det ser det ut att bli frågan om. Och lerigt, lerigt värre där vid vattenhindret. Det är lerigt och tunt. De här vagnarna har ju järnhjul och det gör att de sjunker rätt så ordentligt när det är så här sånt här underlag. Vad väger en sån här vagn? Det är fastställd vikt för paren så den måste alltså väga 300 kilo. Och det händer också rätt så ofta att vi kontrollväger vagnarna. Vi är inne i skogsdungen igen. Harry Simonsen från Finland närmar sig det sjätte hindret. Och här kan också väderleksförhållandena spela spratt. Det gör det, men han kör det här hindret bra. Det går fort. Det ser ut som det vore krafter kvar i hans hästar. Bra, Harry!
Det är upp och ner och det är runt. Det är det verkligen. Och de här typiska fyrspansvisslingarna gör ju att man känner igen Harry i alla hinder. Man vet när han kommer. Mycket, mycket intressant ska det bli att följa med Åke Henriksson också när han sedan så småningom kommer ut på banan. Harry Simonsen klarade alltså det sjätte hindret med glans. Han hade fart på och han tog alla portarna som sig bör. Är det svårt för en kusk att memorera så här många portar när det också gäller att veta de rätta körlinjerna och dylikt? Det är kanske inte så svårt att komma ihåg från början till slut. Det är en rutinsak. Men minsta lilla, det händer någonting någonstans. Att man sitter fast eller att man kör fel på något vis. Då kommer man ur det här man har memorerat och då kan det vara svårt att komma igen. Vi har också fått veta att svensken Lars Jansson skulle vara diskad. Han har då tydligen memorerat någonting fel, kört något portar fel eller använt sig av utomstående hjälp, för det är strängeligen förbjudet. Det är strängeligen förbjudet, men jag skulle väl tro i det här fallet att han har kört fel väg utan att vara medveten om det och så har han glömt att rätta till det innan han har gått ur hindret. Och då är han diskvalificerad. Och det börjar ju då luta mot guld för Åke Henriksson eftersom trean efter dressyrmomentet Van Axel hade vissa problem här i hindren, det gick inte så fort undan, så nu har alltså Åke segernycklarna i sina händer när han så småningom närmar sig hinderdelen. Han lär bli mycket svår att nå om det inte händer någonting alldeles exceptionellt här. Men det... Harry Simonsson har ju också väldigt stor chans att avancera och komma längre upp i prislistan. Han är nu på det sjunde hindret som blev så ödesdigert för Fredrik von Schantz. Här gäller det att hålla tungan rätt i mun, för det är lite smalt. Och minsta lilla hästarna inte går exakt den vägen man själv vill, så sitter man ju fast i ett sånt här hinder. Rungande applåder där Harry när han klarar också det sjunde hindret ypperligt. Vi har också fått veta att Ron Mikael Ryan från Norge har avbrutit så att den tuffa maratonsträckan börjar köra sina offer. Det kunde varit intressant att veta var han hade brutit, kanske om det redan är i veterinärkontrollen eller vad det är som kan ha inträffat. Man vet ju aldrig, det kan hända att Heikki Saarinen har satt lapp på luckan. Det kan mycket väl hända. Och det kan ju vara tillfälligheter som gör då att hästarna får efter såna här långa resor som från Norge kan få en tillfällig korsförlamning eller att de får koliksymptom för att det är foderomställningar. Harry Simonsen börjar närma sig mål efter välförrättat värv. Hans vidkommande har ju maratonprovet definitivt gått bättre än dressyrmomentet. Det har gått klart mycket bättre. Och det är väl ofta så att styrkan sitter kanske i maraton från början, för det är den roliga biten. Det där med dressyr är kanske lite mer ett nödvändigt ont som man måste göra för att få komma ut på den här maratonetappen. Och han har nu då bytt till två nya hästar, vilka då Lazzarella redan i går var med på dressyren, och nu får han inte längre göra några förändringar av vad hästarna beträffar till imorgon. Nu får han inte byta hästar till imorgon, nej. Så det vill till att hästarna är hela och fräscha nu när de går i mål så att han kan ställa upp och starta med dem imorgon. Där blir hästarna omklappade efter den tuffa maratonsträckan på 23 kilometer med hårda hinder i många gånger mycket leriga förhållanden. Harry Simonsen, värden eloge för dagens insats. Det tycker jag verkligen han är. Tävlingens avgörande läge kan till och med vara inne nu de närmaste 20 minuterna när Åke Henriksson från Sverige
ger sig av på hinderetappen. Det är nämligen faktiskt så att när den ena efter den andra antingen tvingats avbryta eller blivit diskad så har Finlands Harry Simonsen nu gått upp i ledning med 159,5 poäng knappt före Wang Axel från Norge, från Danmark. Men Åke Henriksson från Sverige, han får väl ändå gälla som favorit. Hans dressyrmoment igår var ypperligt och nu är han inne här på hinder två med sin nya grom Anders Persson. Han har bytt grom från dressyrmomentet. Han har bytt från en kvinnlig grom till en manlig grom. Anders Persson kör då själv ponny hemma i Sverige och har varit svensk mästare i ponnykörning i 6 år idag. Här är det då gromen som visslar istället för Åke. För Åke är en lite tystlåten och tillbakadragen man som inte säger sådär jättemycket. Och han spänner sig hemskt inför maraton och har svårt att säga någonting. Och då är det Anders som visslar på hästarna istället. Och problem har han här åtminstone på det första hindret. Klockan tickar redan en minut i klockan. Och då ska vi komma ihåg att Harry Simonsen klarade av det här på 58:49. Ja. Det verkar som att hästarna inte vill gå fram riktigt. Det måste vara någonting som stör dem som gör att de inte vill dit Åke vill. Och bromsa gör Åke där också en hel del. Det måste han göra så att inte vagnen kommer i bakänden och slår till hästarna när man är på väg utför. 1.35.8 blir alltså Åkes inledning och den var ju inte bra. Han bör komma bättre igång i fortsättningen. Harry Simonsen låg alltså sist igår efter dressyrmomentet och nu kommer han att ligga bland de tre främsta, vågar man redan säga, efter maratonsträckan. Det kan man se redan nu att Harry Simonsen kommer att klättra upp så pass högt i prislistan. Och han har de snabbaste tiderna, Harry Simonsen, på de flesta hinder faktiskt idag. Ja, och Åke är väl inte sådär 100% snabb i maraton. Han brukar mer köra på skickligheten, på sin snabbhet. Och det gör att tiderna kan straffa så här rätt så ordentligt för hans del. Åke har också bytt den ena hästen. Igår hade han Barlak och Benatski, nu har han Barlak och Bellini. Dessutom har Barlak bytt sida, igår var den på högra sidan, idag på vänstra. Ja, och det är då för att han bättre ska kunna utnyttja hästarna. Åke väljer här att gå genom vattnet. Han väljer att gå genom vattnet och det orkar säkert hans hästar med. De går ju rätt så villigt i vattnet också. Det är 8.09 va, Harry Simonsens tid på detta hinder. Där det nog går betydligt bättre undan nu också för Åke Henriksson. Ner i vattnet igen och så får vi se var, vad han väljer här. Oj då. Hopp. Det gick ju vägen fast det var nära. Om vagnen tar skada igen. Situation då, som denna när man krockar med materialet på hindret. Det kan ju också betyda katastrof. Det kan det göra. Man fortsätter väl att köra ändå så långt vagnen överhuvudtaget håller. De är ju rätt så robust byggda de här vagnarna. Men visst kan det bli skada på dem. För det står ju i reglerna att vagnen ska gå på alla sina 4 hjul i mål. Också här förlorar Åke Henriksson en hel del i tid till Harry Simonsen. Harry hade ju totalt 93,2 felpoäng på den här maratonsträckan. Och här såg vi just Åke på 16 poäng redan på detta hinder. Så Harry kan nog avancera knappast förbi Åke, men ändå ta in en hel del. Mycket kan ju hända. Vi har ju sett idag att det behövs inte sådär hemskt mycket för att det ska förändra prislistan totalt. Vi har ju då Arne Henriksen som välte i andra hindret och fick 60 straffpoäng där.
Vi hade Anders Eriksson som körde fast i tredje hindret och fick spänna ifrån och bryta. Och vi har Lars Jansson som då har kört fel. Och vad vi vet är han ju diskad. Och då blir det enorma förändringar med mycket små marginaler. Och det räcker ju till exempel att Åke tappar sin grom någonstans i ett hinder, så har han bums 10 straffpoäng. Och då ska vi komma ihåg att differensen mellan Simonsen och Henriksson efter gårdagens dressyr är exakt 22 poäng. Ja, och den är inte så stor med de tiderna som Åke får i hinderna idag. Den kommer krympa avsevärt. Och den vagn som Åke Henriksson nu använder sig av är ju inte den här värdefulla dogkarten från 1910, utan nu är det en österrikisk Schlagbauer. Ja, nu kör man med maraton. Då är vi igen inne på det sjätte hindret där vi har finländska färger med Reijo Kuhakoski. Och visslingar också där. Visslingar också där, ja. Han kör ju finska kalldoshästar som är trevliga och lite speciella. Det var alltså han som hade som sitt mål att hålla hästarna hela och än så länge har han lyckats med den saken. Det verkar ju gå bra, ja. Där fick han ett stopp. Nu ska vi se vad som händer. Det såg ut som det skulle ha gått bra. Det blev nog en relativt snabb tid också trots det stoppet. Åke Henriksson i bild igen, Kuhakoski som vi alltså nyss såg, han låg strax före Harry Simonsen efter dressyrmomentet en poäng, men så snabbt som Harry har kört idag så tog det han, trots att också Kuhakoski gick bra här, nog passera sin finländska rival. Men åtminstone än så länge får nog svensken Åke Henriksson gälla som stor favorit, och det förvånar ju ingen att han än så länge i tävlingen har gått så bra som han gör. Han är ju ett hästmäcka utan like. Han är ett hästmäcka utan like, ja. Och Åke är ju en av Sveriges främsta kuskar, absolut. Har bra hästmaterial och bra vagnar och selar. Och kör bra, är lugn och sansad. Och är alltså nu inne på det fjärde hindret. Nu är han inne på fjärde hindret, ja. Där kör han då bokstavsportar från A till F. Han ska ha en vit skärm till vänster. Oj, nu rev han en nedrivningsbar kloss. Då får han 2 straffpoäng med sig. Det finns alltså rivningsbara delar i vissa av hindren här. Och varje sån del som man river ner får kusken 2 straffpoäng. Förutom sin tid då i hindret. Men sån sak kan vara avgörande. Och de här nedrivningsbara delarna, de är oftast placerade så att om man försöker ta en snäv linje, då kan det hända att man tuschar ett hinder så att den faller ner. Det är vitsen med dem, att de ska ligga så att den kusken som chansar ska få straffpoäng, men den som kör lugna, mjuka vägar ska kunna slippa straffpoängen. Normannen Arne Henriksen verkar också han faktiskt ha blivit diskad i tävlingen. En dylik informationslapp dyker upp nu här i reporterkabysen. Och då är igen alltså en hård tävlande rent av ute ur tävlingen, om det stämmer. Man blir väl inte åsidosatt från en tävling bara för att man välter sin kärra? Nej, det blir man ju inte. Eftersom körningen har alla 3 delmomenten så kan man bli diskvalificerad eller utesluten ur en delgren då, till exempel maraton, och ändå få fortsätta tävlingen till slut. Det är bara det att man kan ju inte bli totalsegrare om man är diskvalificerad i något element. Men alla de som är diskade idag kommer givetvis på precisionskörningen imorgon. Åke Henriksson, han är nu inne på det femte hindret, och det är kanske det hindret där terrängen lidit mest. Otroligt lerigt och tungt. Och Harry Simonsen, han har ju klarat detta hinder oerhört snabbt på 47,25 sekunder.
Och han åkte ju rätt mycket tidigare än Åke och har förstås där en hel del fördel. Man ser ju också här att det går tungt och trögt. Det går mycket tungt och Åke skrittar en stor del utav hindret. Och vagnshjulen, de skär djupt in här. De sjunker djupt, ja. Det är jobbigt, men det är ju någonting som är i spelets regler enligt lottningen. Så. Och så har han, Åke Henriksson, klarat hinder nummer 5. Fortsättning följer sedan inne i skogen. Tyvärr fick vi ingen tid där, men det måste ha tagit väldigt lång tid eftersom han skrittade så pass mycket som han gjorde. Det ska bli oerhört intressant att se om det faktiskt rent av kan gå så att Harry Simonsen förvandlar en sista plats till en första plats. Chansen finns. Men vi får inte glömma att vi har ett delmoment kvar imorgon också. Däremot Reijo Kuhakoski, finländaren, ligger nu och snurrar i karusellen det sista hindret. Och också där börjar nu förhållandena bli ganska besvärliga. Publiken hejar på riktigt ordentligt när Kuhakoski där kommer ut ur det sista hindret. Publiken som faktiskt börjar samlats ganska vältalig här kring det här sista hindret. I Sverige när VM gick 1990 så hade ju hört som enorma historier där 100 000 människor var på Gärdet och hejade fram Thomas Eriksson. Det var säkert 100 000 människor på Gärdet i Stockholm och hejade fram Thomas. Vad man kanske glömmer på en körtävling, det är ju att man inte ser alla människorna på en gång. För vi har ju faktiskt 8 hinder. Om du räknar med att det står kanske 30-40 personer vid varje hinder, så tycker man att det ser lite ut när man ser det från kameravinkeln eller från våran sida. Men det i verkligheten då är 8 gånger så mycket folk. De saftigaste bitarna av den här tävlingen har ju också de åskådare sett som tagit sig till de här 2 små skogsdungarna där det ju har hänt det mest dramatiska. Där har det hänt en hel del, ja, så. De har ju fått se mycket och de ser vi ju inte alls härifrån, för de befinner sig bakom ryggen på oss och där har vi ingen aning om hur mycket människor det är. Tävlingen den rullar vidare också för Åke Henrikssons vidkommande. Han har 3 hinder kvar. En tävling som åtminstone i den här parklassen har varit nästan mer dramatisk än vad man kunnat tro. Bortfallet har varit enormt. Bortfallet har varit enormt och det är ju ovanligt att det händer så här pass mycket saker som det har gjort idag. Oftast är det ju kanske 1 eller 2 ekipage som försvinner, men aldrig så här många. Men Åke Henriksson, han är kvar. Och nu på det 6:e hindret och där går det undan med fart. Här går det undan, ja. Vi ser gromen som är långt utanför vagnen och täppar. Ja, det gäller att hålla tungan rätt i mun. Kör man så att man får en häst på varje sida trä här, då sitter man obenhörligen fast. Det gick bra för Åke Henriksson och Reijo Kuhakoski med sitt ekipage under tiden hunnit ända fram till mål. Där blir det igen en veterinärgranskning. Ja, men hans hästar tycker jag ser relativt pigga ut och rätt så oberörda. Verkar inte vara några problem alls. Man tittar ju här också i hästarnas mun som du kanske såg, och det är ju för att se då så att de inte har varit för hårt betslade och så att de inte har fått någon skada utav körningen och att kusken har varit hårdhänt eller. Reijo Kuhakoski kan ju också han avancera en hel del.
i och med att 3-4 hårda tävlande högre upp i protokollet har blivit på vägen, så Reijo har orsakat sig nöjd ut också han. Det har han med all säkerhet. Sjätte hindret var alltså avklarat för Åke Henrikssons vidkommande, och nu förflyttar han sig då till sjuan, och sen återstår endast karusellen. Och sen förstås en spänd väntan på Åkes slutpoäng. Ska han ligga i toppen nu också efter maratonsträckan och maratontävlingen, som idag har gynnats av faktiskt rätt god väderlek. Inga regnskurar har stört vinden, har nog fortfarande varit rätt stark. Mm. Men vinden gör inte så mycket idag, och det är en klar fördel att det har varit lite svalt och lite molnigt tidvis, för att hästarna mår ju mycket bättre när de går den här ansträngande maraton om det är lite svalare i luften. Här var inte Åke riktigt med, och Grommen skriker att han ska svänga till vänster. Och det är alltså fullt tillåtet att Grommen hjälper till i maratondelen. Men utan desto större mankemang såg det här ut att klareras för Åke Henrikssons vidkommande. Åke som ju har en hel del meriter också internationellt sett. Han har varit fjärde i tävlingar i Polen 1992, femte i tävlingar i Frankrike 1993. Men nu får han alltså inte prova på sina vingars bärkraft i VM som konstaterat. Och nu är det bara åttonde hindret som återstår för svensken. Det är bara åttonde hindret, men det är mycket som kan hända än. Och även om vi har sett mycket av ekipagen här via TV, så har vi fortfarande fått in alla rapporter från hinderdomare och den biten. Och det kan ju vara saker som vi inte har fått noterat här. Att de har kört fel väg eller någonting annat. Det är också efter det de har gått i mål i maraton, så är det då en timmes protesttid när de kan lämna in protester mot felaktiga domslut eller om fuskarna tycker att det har blivit fel någonstans. Och här är då Åke inne i det sista och åttonde hindret, ett hinder som Harry Simonsen klarade på 48-81. Vi har klockan igång igen, så vi ska följa med hur fort undan det går för Åke i karusellen som är prydd av idel nordiska flaggor. Och här gäller det alltså att ta alla sex portar i rätt ordning på rätt sätt. Vitt till vänster och rött till höger. Här är också då bokstäver från A ända upp till F, och det är maximalt vad man får använda sig av i hinder. Och igen förlorar han en hel del i tid till Harry Simonsen, 15 sekunder närmare bestämt, så att vi får vänta och se Åkes slutpoäng. Det blir väldigt, väldigt spännande att se om Harry Simonsen verkligen kan åka upp sig till en första plats. Anders Eriksson, en hård svensk kusk som låg rätt i täten, det vill säga sexa efter dressyrmomentet, har också han avbrytit, så att de här jobbsposterna de trillar in en efter en. De trillar in en efter en, ja. Det är väl kanske det som är det spännande med det här också, att man tävlar dels över tre dagar och dels att det kan hända så mycket faktiskt i varje delmoment.
Så den här prislistan som vi har idag kan imorgon i precisionskörningen vända totalt där också. Och då vet vi inte riktigt vem vi kommer få som totalsegrare. Men Åke Henriksson och hans Gromanders Persson, hästarna Bellini och Barlak, de kan mycket väl bli segrare. Stiligt ser det ut när detta ekipage så småningom närmar sig mål. Här ser ju nog hästarna ut att vara i god vigör fortfarande efter 23 kilometer i bättre och sämre terräng. De ser ovanligt fräscha och pigga ut. Det brukar inte vara så där stora bekymmer, för körhästarna är ju vältränade. Och det är ofta framförallt då är vi igen inne i skogen, Lena Torna, det bästa finländska ekipaget efter gårdagens dressyr. Lena ligger sjua inför maratontävlingen och alltså nu inne på det sjätte hindret. Hon kör väl kanske lite försiktigt här och aningen för långsamt. Men även hon kommer ju antagligen avancera om hon bara genomför det här utan allt för många straffpoäng. Det är ofta så att kvinnliga kuskar är mycket mer försiktiga. Kanske en omtanke om hästarna, jag vet inte riktigt vad det är. Men de har en automatisk broms som gör att de satsar inte så fullt som pojkarna eller de manliga kuskarna gör. Men de fastnar inte i träd sen heller så ofta. De brukar inte fastna någonstans, nej, utan de brukar genomföra allting. Mycket vårdat och mycket trevligt. Lena tar det ju nog verkligen lugnt här. Hon tar det lugnt. Och här är då Åke Henrikssons hästar i mål. Blir kontrollerade av veterinären och får sig sedan en välbehövlig vila så småningom i kväll, men allt ser ut att vara OK där. De ser helt pigga och fräscha ut, ja. De har både tid och ork att titta på allting annat. Åke ser inte så där värst missnöjd ut själv heller. Nej, han ser rätt belåten ut. Och det ska han nog vara idag också eftersom han har kört så här pass. Då får vi så småningom se om han har fått straffpoäng ute på sträckor och vad han har fått till hinder. Åke Henriksson, som alltså fortfarande får gälla som den stora eller största förhandsfavoriten. Men verkligt spännande ska det bli att se när vi sedan får svart på vitt slutpoängen. Vem är det som leder? Är det faktiskt så att Harry Simonsen från Finland har kört upp sig till etta? Men de slutresultaten ska väl komma alldeles strax. Med facit i hand var det sist och slutligen varken Åke Henriksson eller Harry Simonsen som leder tävlingen efter dressyr och maratonmomentet. Yngve Kjell från Sverige, han kom som gubben ur lådan, körde bra idag, har 151,9 poäng och leder totalt. Harry Simonsen var förstås ändå dagens namn, han var snabbast på 5 av de 8 hindren och ligger tvåa knappt för Wang Axel från Danmark. Fjärde Ove Stensson, Sverige femma, Markku Nyman, Finland och sexa Reijo Kuhakoski, Finland tillsammans med förhandsfavoriten Åke Henriksson från Sverige, som nog får det jobbigt i morgondagens precisionskörning. Kan han ändå tampa som segern, Lisa? Det kan han väl, fast det ser lite svårt ut för att det skiljer lite för mycket. Det skiljer 30 poäng och det innebär ju att Yngve Kjell som leder då för tillfället måste riva minst 6 bollar för att Åke ska gå upp i ledning igen. Så Åke Henriksson, han har en hel del att ta igen, men imorgon får vi igen fortsätta följa med de här spännande körtävlingarna, då alltså med precisionsmomentet. Och allt kan förstås också där ännu hända, precis som allt kunde hända idag. Yngve Kjell i topp inför
morgondagens avslutande precisionskörning. Lisa och jag, vi tackar för oss för idag och påminner nu alla lyssnare om att 16.45 imorgon då börjar vår sändning från precisionskörningen. På återhörande och på återseende här från Domarby tills dess. Tack för oss. Det nordiska mästerskapen i spannkörning med häst fortsätter imorgon klockan 16.45 i kanal 1. Och sen vill jag påminna er om det svenska programmet. I Svenska Sportredaktionens sällskap får vi nu följa med sista momentet i den nordiska mästerskapen i körning med häst. Dagens precisionsprov avgör tävlingen och det finns stora förhoppningar på de finländska deltagarna. Kommentatorer i Domarby är Kai Kunnas och Lisa Larsson, för regin svarar Raimo Pilts. Hjärtligt välkomna igen bästa tittare hit i Domarby denna härligt soliga och varma augustisöndag när de nordiska mästerskapen i körning med häst når sin kulmen. Dagens precisionsprov avgör nämligen slutligt vem som kammar hem medaljerna och glädjande nog har Finland medaljvittring i såväl enbets som parklassen. I enbet leder Pia Haraldsson från Sverige med 129,8 poäng. Och här har vi då poängdifferensen till TTN. Fredrik Persson ligger alltså 6,5 poäng efter Haraldsson. Och Finlands Arja Mikkonen 16,8 poäng efter TTN. Fredrik von Schantz sist här alltså redan hopplöst långt från Haraldsson. Det var enbetsklassen D i parklassen. Också där har vi ett svenskt ekipage i topp. Det är Yngve Kjell och Malin Kjell. Med hästarna Gorm och Rufus som toppar. De har 151,9 poäng efter de inledande två första momenten, det vill säga dressyr och gårdagens maratonkörning. Lisa, de här poängdifferenserna vi såg här och ser här, är de för stora för att till exempel Harry Simonsen ska kunna ta fast Yngve Kjell? Vad tycker du om Ove Stensson som ligger som fyra av nästan 20 poäng från TT? Ove Stensson har väl lite svårt kanske, men däremot Harry Simonsen har det lite lättare för att det räcker nämligen att Yngve Kjell river två bollar för att Harry ska gå upp i ledningen. Och vi har också andra finländare rätt bra med Markku Nyman och Reijo Kuhakoski på femte och sjätte plats. Åke Henriksson, en av förhandsfavoriterna, ligger sexa. Han kan få svårt att nå den absoluta täten. Han får svårt att nå täten idag och han körde ju lite för svagt på maraton igår och hade lite för mycket problem. Och vem som får problem i dagens precisionskörning, det ska vi alldeles strax få följa med. Vi inleder med enbetsklassen. Då är vi färdiga att börja följa med precisionsprovet. Enbetsklassen gäller det först och det första ekipaget är det finländska ekipaget Nina Tanskanen som kusk, Raimo Tanskanen som groom på hästen Jamp som ska ge sig ut på banan. En bana som är 660 meter lång och maximitiden är 3 minuter. Det betyder att man måste klara av 220 meter i minuten och så måste man också klara av 18 hinder prickfritt. Man ska klara dem 19 hinderna till och med, riktigt. En precisionsbana byggs då med hjälp utav plastkoner som det ligger en gul boll uppe på. Varje boll som man river ner ger 5 straffpoäng. När det är svår klass som det är här på ett nordiskt mästerskap så har man bara 20 cm plus sin vagnsbredd. Och det gör att kuskarna har bara då 1 decimeter på var sida att köra på. Då gäller det att hålla tungan rätt i mun. Och vagnsbredden, den behöver nödvändigtvis inte vara densamma för varje ekipage. Den är olika för varje ekipage.
Och då ändras hindrens breddan efter det. Hindrens bredd mäts om inför varje startande. Det Nina kör nu är ett av mängdhindren, en serpentin som då består av fyra delar. Den heter 4A, B, C och D. Och hon kan alltså få 5 straffpoäng för varje boll där. Och 5 straffpoäng är vad Nina hittills har. Och då ska hon då också klara av maximitiden 3 minuter. Vad får man för straff om man överskrider maximitiden? Man får ett halvtidsfel per påbörjad sekund. Och här är banan rätt så kort mätt och tempot ska vara då 220 meter per minut. Och det gör att Nina måste nog köra lite raskare än vad hon gör nu. Gromens uppgift här i precisionskörningen, den är igen endast att sitta på. Gromen ska bara sitta på och vara tyst i det här läget. Han får inte vara kusken behjälplig på något vis. Den kommer nog snart in i gathörnet. Gathörnet kan hon kalla det, ja. Det är dubbelt L. Det består då av 3 sektioner. Varje sektion har sin egen färg. Så att A, B och C, de motsvarande bommarna har samma färg. Så man kan se vilken del hon rider. Den såg ut att gå bra. Så än så länge har Nina då drivit 2 bollar och har 10 fel på hinder. Nu har ju igen den här terrängvagnen bytts mot ett stiligare åkdon. Det är ett stiligare åkdon, ja. Nina kör med en skånsk åkvagn. Och selningen är något som vi kallar för bröstsele. Och klarar Nina nu resten av banan felfritt så kommer hon att gå upp i ledningen. Anders Brabin från Sverige är nämligen den som leder just nu med 185,2 felpoäng. Och Nina är nu uppe i 170,9. Visserligen får hon här för överskriden tid en hel del felpoäng. Men hon ska väl ändå med nöden efter klara en ledningsposition. Hon ska med nöden efter klara en. Och nu ändras då bredden på hindren till följande ekipage så att det passar kärrans bredd. Nu mäter man om dem, ja. Och vagnarna är då inmätta under dressyrmomentet som var första dagen. Då mäter man spårvidden på vagnarna och sen lägger man då till de här 20 centimeterna som inte är så där hemskt mycket när man kommer med både häst och vagn. Nina Tanskanen från Finland fortfarande i topp efter att 5 ekipage klarat av enbetsklassen. Anders Brabin 2, Eva Bliding 3, Fredrik von Schantz, hans otur fortsatte idag. Han tvingades avbryta på den här precisionsbanan sedan hästen skenat iväg. Han hade igen lite malörer här på vägen. När vi nu har Carl-Henrik Ström som kusk med Anna-Maria Ström som grom. På väg ut på arenan Larissa heter hästen och ekipaget kommer från Sverige, har 149,9 poäng från de 2 första momenten som straff och det betyder att Carl-Henrik Ström, om han river 5 bollar, ja då landar han på exakt samma poäng som Nina Tanskanen, så klarar han av den här precisionsbanan med färre rivningar än 5, då har vi en ny ledare i tävlingen. Då har vi en ny ledare. Carl-Henrik brukar vara rätt så bra på att köra den här biten. Han kan bli lite nervös kanske, men han har ju inte så mycket att göra med täten idag, utan han kan nog sitta rätt så lugnt. Jag har haft överraskande många rivningar hittills idag. Och här inleder också Carl-Henrik med att dra om kullen en kon och fälla en boll. Är den här banan på något sätt speciellt svår, tror du? Den ska ju vara svår i ett nordiskt mästerskap, för det är svår klass. Och man brukar kunna se efter ett par ekipage. Tyvärr har vi ju ingen som har varit felfri än så länge. Och det tyder ju på att banan är kanske till och med så svår att vi inte får någon till omkörning. Men det återstår ju att se.
Karl-Henrik är en av dem som kör med ny vagn faktiskt. Han har en Spider Phaeton som är byggd 1990. Han har köpt den ifrån Tyskland, en väldigt vacker vagn. Två bollar till får alltså Karl-Henrik. Två bollar fälla. Till. Annars kan det hända att Nina Tanskanen avancerar riktigt ordentligt. Hon har redan nu avancerat eftersom Eva Bliding som låg före henne inför dagens precisionsprov tappade terräng riktigt ordentligt. Där är man en till, ja. Och det är ju kanske lite tidigt att ha så mycket rivningar eftersom han bara är på 14:e hindret och alltså har 5 hindret kvar. Så gäller det ju också att följa med tiden. Hittills har vi endast ett ekipage som har klarat av maximitiden 180 sekunder och inte fått tidsfel. Vad vittnar det om banan? Det är att den är snålt mätt och att tempot då är 220 meter per minut. Det gör att de måste köra på rätt så ordentligt. Karl-Henrik har rivit sin fjärde boll här och har alltså 20 straffpoäng. Och det betyder att nu gäller det att hålla tungan mitt i munnen. En rivning till kan betyda att Nina Tanskanen fortsätter täten på tävlingen ifall det blir något poäng för överskriden tid, men det blir det inte. Han hade fart på Karl-Henrik Ström, 20 felpoäng, inga felpoäng för överskriden tid, 169,9 poäng. Och detta ekipage upp i topp. Vi börjar närma oss täten i envetsklassen. Nu är det ekipaget Bengt Eriksson, Karin Jennervall med hästen Isaksbo. Justine från Sverige som alldeles strax ska entra banan. Och de ligger fjärde inför precisionsmomentet, har alltså endast Pia Haraldsson, Fredrik Persson och Arja Mikkonen framför sig. Bengt Eriksson låg 0,5 poäng före Karl-Henrik Ström, så han har nu i sin tur råd att riva fyra bollar. Så vitt han klarar tiden. Han bör klara tiden tycker jag, för den hästen brukar kunna gå rätt så fort. Det intressanta med det här ekipaget är väl att Bengt Eriksson kör en Morgan Hingst som är AB-premierad. Och som sig bör då, eftersom han kör en amerikansk häst, så har han också en amerikansk vagn. Det är en amerikansk buggy tillverkad i hickory trä. Och selen han har är en tysk herkolossede. Första fällningen kommer där på serpentinens sista del. Den tycks vålla bekymmer, den här serpentinen. Den gör det lite grann. För att hästarna är på väg mot utgången tillbaka igen också. Kan ha lite bråttom. Men det behövs ju inte sådär värst mycket. Se på några av bilderna att det är väldigt smalt mellan konerna. Jag var här innan tävlingen själv också och sparkade på en sån där kon och konstaterade hur lätt en sån där boll sist och slutligen trillar av. Det räcker att man nuddar vid konen så trillar bollen. Men där satt det kvar bra. Så kommer du gathörnet igen. Och där kan man alltså inte riva bollar utan bommar. Där river man bommarna och kan få maximalt 15 straffpoäng. Men gathörnet har inte vållat något ekipage bekymmer än så länge. Då har Bengt Eriksson 10 straffpoäng här och det betyder nog att när han ligger 20 poäng efter Pia Haraldsson i täten, så någon nordisk mästare blir detta ekipage inte. Nej, det är väl kanske inte troligt, men det är
svårt att säga än så länge, för eftersom banan är svår och det är mycket nerver med i spelet så behövs det inte så mycket för att man ska riva ett par bollar. Vi har ju inga felfria. Där är Bengts tredje boll och får alltså 15 straffpoäng. Nina Tanskanen är hittills bäst med sina 10 straffpoäng. Bengt får alltså 15 och det betyder nog att han går upp i ledningen, men svårt kan det bli att hemföra en medalj. Då gäller det att hålla de blåvita tummarna uppe. Arja Mikkonen som kusk med Otto Vainio som grom på hästen Heiliger Z är nu i tur och de ligger trea inför precisionsmomentet. Har alltså medaljvittring. Bengt Eriksson leder just nu med 164,4 poäng. Och då Arja Mikkonen nu har 146,6, så betyder det ju att tre bollar kan hon riva, river hon fyra, då når hon inte längre täten. Nej, och det kan ju vara lite problematiskt. Hon har ju rätt så mycket hemmatryck på sig också. Och förväntningarna är väl stora. Arja har varit en del i Sverige och tävlat. Och det är väl hennes första säsong hon har varit ute, tror jag, i Sverige i alla fall. Det är en trevlig bekantskap tycker jag. Hon har en mycket väl gymnastiserad häst som är väl musklad och bra gång i. Hon saknar väl kanske lite tävlingsrutin. Men kommer nog att komma väldigt långt så småningom. Och har här kört väldigt jämnt. Varit inne bland de fem främsta, såväl på dressyrmomentet som i maraton. Det är väl hennes styrka kanske att hon är så jämn. Och det kan ju innebära att man så småningom får en totalseger. Man måste ju inte vinna alla delmomenten för att bli totalsegrare. Och serpentinen, den gick fint och det betyder att hästen är böjlig både till höger och till vänster. Ja, det är en mycket smidig häst hon har. Där kommer första ridningen. Första rivningen och fem straffpoäng. Du talade om det här hemmatrycket. Vad tror du Heiliger Z känner? Hur bra vet den att det gäller att göra bra ifrån sig inför hemmapubliken? Jo, hästarna känner ju på sig väldigt mycket vilken form kuskarna är. Det märker man rätt så snabbt om det händer någonting på banan och kusken blir irriterad, så visar det sig genom resten av körningen också. Där kom den andra fällningen, 10 straffpoäng nu, och nu börjar det bränna riktigt på allvar. Ska Arja tampas om medaljerna, då får hon fälla endast ett hinder till eller en boll till. En boll till, ja. Hon är på 14:e hindret, så att hon har ju ett par hinder kvar än. Fast den här senare delen av banan har hittills verkat gå bättre för ekipagen. Vi har haft mindre rivningar där än i början. Och det tyder väl på att det är den första halvan som är svårast. Numera de facto endast ett, och det här verkar ju att bli till en finländsk medalj trots att hon överskrider maximitiden, men i och med att hon också klarar det där hindret galant så kommer det att bli en ny ledare, och Finland har minst brons i envetsklassen eftersom Arja Mikkonen med endast 2 rivningar och aningen överskriden maximitid går galant upp i ledningen. Ja, då börjar det gälla guldmedaljen. Fredrik Persson med Morten Weiters som grom och hästen Agronom är nu
inne på precisionsbanan och de ligger tvåa inför detta moment. Arja Mikkonen, hon stannade på 161,1 felpoäng och leder alltså tävlingen än så länge. Och Fredrik, han går upp i ledningen även om han river fyra bollar. Men ska han kunna tampas mot Pia Haraldsson, då bör det bli en nolla. Då måste han vara nolla. Och Fredriks häst här, Agronom, är ju en mycket svårkörd häst. Han spänner sig gärna och har lite lätt att gå i luften ibland. Och där fick han sin första rivning på serpentinen. Så nu har han 5 straffpoäng. Fredrik Persson är under stallchefsutbildning på Flyinge. Han är faktiskt den första som går en stallchefsutbildning med bara körinriktning i Sverige. Väl jobbat. Än så länge endast 5 straffpoäng. Det bådar gott en ny ledare, men vi har ju ännu Pia Haraldsson på kommande. Så något guld för Fredrik vågar man inte utlova, men hans körning på precisionsbanan ser än så länge oerhört kompetent ut. Han är mycket duktig, Fredrik, och det är hemskt roligt för att det är nämligen hans första tävlingsår det här. Så han har kört 3 körtävlingar innan och placerat sig i samtliga. Vagnen han har är en typisk skånsk åkvagn och den är faktiskt i originalskick. Den är då från 1903. Han har också vad vi kallar för bröstsele. Där är han igen och får på nytt 5 straffpoäng, så han har totalt 10 straffpoäng. Men ännu råd att riva 2 bollar och trots det behålla ledningen. Han kan göra det och ändå behålla ledningen. Men för han har en bra bit på banan kvar än så länge. Det är lite synd för att redan nu vet vi då att vi inte lär få någon till omkörning. Eftersom alla har haft fel och ingen har haft lika mycket fel. Fredrik Persson klarar dessutom maximitiden. Det betyder att han får 10 straffpoäng och landar på 146,3. Går upp i en solklar ledning. Men Pia Haraldsson som här strax komma skall. Det är nog ändå hon som får gälla som favorit. Fredrik Persson leder alltså med 146,3 klart för Arja Mikkonen som tar minst brons. Bengt Eriksson 3, Karl-Henrik Ström 4 och Finlands Nina Tanskanen just nu på en 5:e plats. Men Pia Haraldsson alltså ännu på kommande. Ja, nu dallrar spänningen här i Domarby. Pia Haraldsson som sista ut på precisionsbanan med Ingemar Haraldsson som grom och hästen Charlie. Och läget är verkligt bra för Pia. Hon kan riva 3 bollar och trots det blir hon nordisk mästare. Trots det blir hon nordisk mästare. Hon har också sin titel att försvara, för hon blev nämligen nordisk mästare 1989 i Sverige. Med samma häst och samma kusk. Vagnen ser ju speciellt ut här. Det är en speciell vagn. Det är en jig som är tillverkad 1910 och den är renoverad 1993. Jiggen har ju den skillnaden då att det är bara en axel. Det kan underlätta det lite grann, framförallt i den här typen av precisionskörning. Det är lättare att köra med en enaxlad vagn än att köra med en tvåaxlad vagn. Nu tycker man ju att taktiskt sett skulle Pia kunna ta det verkligt lugnt. Hon vet att hon till och med kan överskrida maximitiden och göra det ordentligt, bara hon klarar banan felfritt. Jag tror inte Pia gör det, för dels kan hennes häst och Charlie bli lite sur när man håller igen honom för mycket, utan han måste gå på, annars slutar han och går på bakbenen han med. Och sen tror jag faktiskt Pia är så mycket sportsman så hon lär nog köra för det här. Thank you.
än så länge har hon ju visat att hon verkligen tänker försvara sitt nordiska mästerskap. Hon vill nog väldigt gärna göra det. Pia har ju kört rätt så länge och hon har varit svensk mästare 1986 och 1988. Den selen hon har är en bröstsele och den är sydd då, nysydd utav Jonssons sadelmakeri i Killeberga. Det finns fortfarande några få sadelmakare och som syr såna här selar. Det är ju ett hantverk så det kan vara nog så svårt. Annars kommer nog många av hela selarna från Tyskland eller Holland där man har mycket större produktion av både selar och vagnar. Och nu börjar det nog luta mot ett guld för Pia Haraldsson igen. Hennes mål inför de här tävlingarna var ju att försvara titeln. Och det målet ser ut att bli uppnått. Och på vilket sätt om hon klarar den här banan felfritt, det vore som pricken över i. Pia kör ju väldigt mjukt och behagligt med mycket små handrörelser och mycket små hjälper. Det ger överhuvudtaget ett elegant och vårdat intryck. Och Charlie, han ser också ut att njuta av det hela när Pia Haraldsson där också klarar det sista hindret och hon kommer inte ens att överskrida maximitiden. 2.49.95 hennes sluttid. Det betyder inga straffpoäng för överskriden maximitid. Inga straffpoäng heller för några rivna bollar. 129,8 poäng blir alltså Pia Haraldssons segerpoäng. Och den segermarginalen är överlägsen till tvåan Fredrik Persson. Men vi får också en glädjande blåvit medalj här genom Arja Mikkonen. Pia Haraldsson från Sverige, odiskutabel etta i enbetsklassen. Då har vi flyttat över till parklassen. Det gäller förstås fortfarande precisionskörning. Ekipaget Ulf och Per Valme, hästarna Zorro och Theo. Nu ute på banan med 205,3 felpoäng som boäget ekipage som inte kommer att kunna göra sig gällande. Det är den speciellt som inledningen är ganska olycklig. Han har redan rivit två bollar och har 10 straffpoäng. Han ska ju inte kunna ha så mycket med ledningen att göra. Ulf Wall åkte ju hit med den förutsättningen att genomföra den här tävlingen och det han egentligen siktar in sig på är väl svenska mästerskapen som går om 14 dagar hemma i Sverige. I serpentinen blir det ytterligare problem där och då har han redan 15 straffpoäng. Den som just nu leder tävlingen är Tommy Zetterström från Sverige.